acabou. Agora se ias para o store. Agora se ias para o store. Está. Está. Ó. Ah, está! Vives. Está mal de cola. Ah, mas vira! É, não, não. Mas vira, pronto. É, posso pôr essa para lá? Sem hora de comer. Como é que vinha comer? Boa! Eu quero comer aqui, boa! Se vinha comer. Come in ice. What's wrong with you? Eye fetish. Ah, talk though. Oh, he's a good talent, I love him, it's not nice. Why are you going on him, why are you on Estou de boa. Ups, boa. Vamos ver. Castrove. Hello. It's collectible. No sense.
bathroom. I'm gonna use the bathroom. Just take a shower. Take a shower. Oops. ¿Te escuchas? Ok, sí. Cúrate, Svider. ¿Está la forma? Dale un rol. Por dos. Hello. I'm fine, how are you? I'm fine, how are you? I'm gonna see you fine. Yuri! Aha! Ska jag snurra saker här? Ska jag lära mycket? Här är rörligt, här är rörligt. Poste. Collectible. Ska sälja allt det här. Collectibles. Smyga ut dem. Smyga ut dem. Smyga ut dem. Här har jag tagit. Hey, Busan. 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 Come, Busan. Start to wait. I found out. Okay, Steven. Okay, Busan. For sure. Accidentally, for sure. Accidentally, for sure. For sure. For sure, for sure. Hopp om du, jump aboard! Hoppa, hoppa, hoppa på! Så åka med hästen. Hästen, så åka med. Funka. Funka, ha hästen med. Följ tåget, följ tåget. Kom, följ med tåget. Ser du inte kommer annars?
quoi en disant dans mon astre. Ça gère un petit peu. Mihal. Ja. Vad? Jag kan inte se det här. Passport. Ok, c'est un sweeter. Parce que je suis à droite. C'est pas la mesure. C'est pas la mesure. Combien ça? Cousin. C'est ça la langue. Comme ça. Pas comme ça, moi. Ça. Comme ça, mais tu vois. Hästen är med. Åka. Hästen är med. Hästen frågar mig. Hästen frågar mig. Min häst, har min häst skulle åka med? Nej, jävlar. Så hästen vill åka med? Kim får vi sen? Fan, det är det. Kom vi sen, får vi på.
começar. Ah, lo sticker è lista. Ah. Come sa? Come sa? Sono qua now, come è? Zur Pässe. Zum Herz von Gemeinde. Zum Herz von Gemeinde. Wie zur Pässe. Da. Hes fo gymer. Hes fo gymer. Helo. Pi fo. Hes fo gymer. Y pwyd. Cwnt yn dod o'r pest yma dod. Essa foca mais. Hvem er det hest? Hvad fanden er det hest? Hvad fanden er det hest? Hvad fanden er det hest? Fan, min häst överkörde den då. Det är alla hästar det. Hur sett, hur är det här? Tror jag, vad händer med min häst? Vad händer med min häst nu då? Så han stod där, tack. Tack så mycket. Häst. Överkör det, vad händer? Överkör tåget.
Min häst sprang. Busan sprang rakt in i tåget. Överkörd. Typ, hur fan ska man göra? Stanna busan. Buset. Inte springa in i taget. Inte så kan man. Akta dig. Försiktig. Spring in i taget. Mitt häst sprang in i tåget. Mitt häst råkade springa in i tåget. Aj, det var inte bra. Det var inte bra. Jag ska ha choklad. Upp mot dem alltså. Papper. Pappershjärtat. Upp med pappret. Papper då. Jag ska ha choklad. Pappershjärtat. Upp med papper då. Fast vad ser du då? Axel gumman. Vänta. Se vart det kommer. Aja!
Sai com a mão. Vai. Susan. Susan, de boca. Heiga, mano. Susan, de boca. Susan, de boca. Axel, de springen i tågen. Hej, Pysan, du är ute igen. Hej, Pysan. Du är här igen. Kul. Aktör, jag skickar in den. Aktör, gumman. Springer inte in tåget. Fick det gärna. Fick det gärna, Busan. Nej! Spring inte in i tåget då. Med hästen. Hästen! Nu igen. Fan, nu testar jag. Buset tillbaka! Hästen sprang. Stanna här, hästen. Stanna, hästen. Stanna. Du, stanna. Busan. Busan sprang in i tåget igen. Stanna här. Stanna, buset. Lugsta. Vem vill åka med? Husen är galen, hon sprang in i tåget. Svider tåg. Jag bromsar tåget så att han kommer springa ner. Han är inte bromsa här. Hästen, var försiktig. Försiktig häst. Huset, försiktig. Akta hästen. Akta hästen. Akta huset. Huset. Akta dig. Du blir påkörd.
Husen med hissen. Hesten. Hesten! Ta den nå! Ta den nå, da! Hopp av med det! Hopp av med det! Stanna med det! Fan, stanna med det! Hesten skal være. Hesten er oppe. Jeg slår opp etter henne. Jeg slår opp etter henne. Jeg slår henne faen opp etter henne. Jeg slår biten av henne. Jeg skulle bite noe, bite noe. Blir bite noe. Det var en rød prikk der, og jeg vet det. Rått. Og så attackerer jeg det. Takk. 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 Stanna gammel. Stanna gammel. Stanna gammal. Det är rätt stanna. Hallå, buset. Försiktig. Spring inte här i tåget. Tok häst. Hästarna går alla och springer med tåget. Stanna där, stanna gammal. Du stanna där hästen. Busan. Så busan kommer det till. Gasar vi på. Så.
sätta tillbaka. Husan, du springer till vid i tåget igen. Gumman. Han har samma sak. Du, kom till honom. Kom tillbaka här nu. Ja. Hästen. Gå. Gå, bussan. Nej! Knashäst, kom han ner. Ramla, ramla, ramla. Det här är jag. Och så runt allting. Runt tur. Ah, se suelta de un perro. Ibland får jag inte ligga somna där. Ibland måste jag inte handla. Inte handla och duscha. Duscha och grejer. Ibland ska jag handla, ibland ska jag duscha. Det ska jag göra. Sväng. Sitta på. Jag vet inte, jag vet inte.
Oh, yeah, railroads are better. Yes, do I? Let's go ahead and left. Hey,
Fine. Bevin. Bevin. Oh. Pecado funk. Alltså jag vill sova nu. Jag vill inte sova. Går jag in till den här toalingen? Vi är tillbaka. Blixtar alltså, kolla. Tillbaka Rose. Jag vill inte tåga längre än det här. Så. Det här börjar igen. Här var vi förut. Jag vill börja med. Startar jag förut. Här vill jag ha varit. Här har jag redan varit. Se upp mig här, kom jag ihåg.
Jag kör inte ens. Jag kommer inte ihåg att jag kör det här. Så nattåget här, och jag måste kliva på. Så lägger jag och sova. Stanna här. Här är bussen. Tåg. Jag måste lägga mig och sova. Lägga mig och sova nu alltså. Jag har sovit. Lägga mig och sova. Tror du att måste lägga mig och sova alltså. Sova. Här är det. Jag lyckas alltså. Blomma, säkert. Där är den alltså. Ljuset. Jag kan inte.
Absolutely. I want this to go ahead. What do you think this is? If a born, who's a born ahead? I don't know. Yeah, what's the one? Fortsätt att spela imorgon. Imorgon ska handla och sen dusch och duscha och sånt där. Avsluta den här videon här nu. Saker rumpar mig. Det står det fort. Innan det kommer ledningsfart. Runkar upp och svar. Jag knäller på. Så här avsluta den här videon. Så godnatt, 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 godnatt.